Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Fredagsfys med mig, Max Persson. Och jag ska visa ett bra sätt att värma upp axlarna, värma upp bröstmuskulaturen, men också ett bra sätt att jobba på och öka rörligheten. Någonting som jag använder inför varje swingpass för att verkligen komma igång. Axlar och bröstmuskler är ju ganska viktigt att ha med oss även igång swingen. Vi kör med en gång. Som sagt, axlarna och bröstmuskulaturen kommer påverka väldigt mycket hur långt jag kan svinga, hur lätt jag kommer att lyfta klubban och en massa andra intressanta grejer som är väldigt, väldigt viktiga. Och det är klart, då måste vi också se till att axlar och bröstmuskulatur verkligen får komma igång och vara med redan ifrån start. Och det är också ett område som många av oss kanske har lite begränsad rörlighet i, på grund av att gärna sitter ner mycket eller kanske tränar lite mer framsida än vad vi gör baksida och så vidare. Men jag har en jättebra övning här för att helt enkelt bygga vidare på den här rörligheten. Det vi behöver, det är helt enkelt en klubba. En järnklubba där någonstans brukar räcka gott. Och det vi gör, det är att vi ställer oss i en golfposition. Första positionen är helt enkelt bara rakt upp och ner så här. Jag ska börja med min högra sida. Så det jag gör är att jag placerar min vänstra hand under klubban. Jag placerar min högra hand ovanpå klubban. Jag ställer min golfposition alltså lite framåtlutad. Jag drar bak klubban så långt jag bara kan. Sen är mitt jobb att med vänster hand trycka och nästan pumpa på min högra hand med hjälp av klubban. Så högerhanden får bara hänga med och jag pumpar med vänster hand. Det är första steget. Sen vill jag göra samma sak. Förlåt mig, vi ska börja bakåt. Jag kan göra det ännu lättare för mig, nämligen att flytta bak höger fot. Jag fortsätter på samma sätt och så pumpar jag med vänster hand. Vi kommer känna framförallt det här i baksida av axeln, skuldrorna. Därifrån. Och vill göra det lite tuffare och kanske till och med lite mer bröst, så flyttar vi oss framåt. Vi kommer ner och vi pumpar på samma sätt. Du kommer troligtvis känna att det flyttar lite mer. Fortfarande drar på baksidan, men också att det flyttar fram på framsidan. Ett enkelt sätt att göra det här, och naturligtvis vill jag göra det på båda håll. Och då kan jag bara byta sida, så jag ställer mig återigen från golfposition. Jag svingar upp klubban och så pumpar jag den här gången med den högra handen, den nedre handen. Uppåt. Ett par gånger. Jag flyttar bak vänster fot, så är det lite lättare för mig. Jag pumpar ett par gånger. Och jag flyttar fram foten för att gå lite mer på bröstet också tillsammans med axeln. Och jag pumpar ett par gånger även där. Jättebra sätt att få till lite mer rörlighet och väcka liv i axlarna och bröstmuskulaturen lite grann inför ett pass. Och efter bara ett par pumpningar på varje sida kan vi känna att ja, det börjar hända lite i axeldelen och i bröstmuskulaturen. Det kan verkligen hjälpa oss på golfbanan. Så prova det. Tycker du om det jag gör här på mxbgolf.se, rekommenderar jag verkligen att prenumerera på min YouTube-kanal. Du missar ingenting jag gör nu. Eller i framtiden. Det är helt gratis och det kommer fortsätta vara helt gratis. Det finns också på sociala medier, Instagram, Twitter, Facebook. Följ mig jättegärna där. Så länge, för tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.